Jippi, det är sol idag igen. Vädergudarna är med oss. Kanske det börjar bli lite svalare hemma på nätterna hos dig, precis som det blir hos oss. Sommarblommorna börjar känna att det är lite för kallt. Så, vi kör en kampanj den här helgen på Mats höstblommor. Odlade hos oss i våra växthus. Du får 3 stycken för 99 kronor. Här finns många olika sorter. Allt för olika tycke och smak. Här finns sedum till exempel, hojköra, här är fina med blommor på, lite cerist och här är lite lila eller kanske vitt som vi bor hemma hos dig. Kom förbi och köp lite höstblommor nu i helgen, för vare sig du vill eller ej så är hösten i antågande. Det är liksom bara till att gilla läget. Kolla här så fina den är peta. Ha det bra!